Sverigedemokraterna motsätter sig byggandet av en moské på tomten in till Nya Parken i Norrköping. Protestlister med vad som uppges var runt 1000 namn lämnades under onsdagen över till kommunstyrelsens ordförande Lars Stjernkvist. Synen på religionsfrihet var i fokus. När det kommer till islam så handlar det faktiskt om att det är en politisk ideologi också, vilket man måste ta hänsyn till. Och sen så tycker vi att religionsfriheten också innebär att man inte ska påtvinga religion på andra människor, alltså som inte är muslimer då. På vilket sätt påtvingar man religionen på andra människor? Ja, genom att bygga en fullskalig moské till exempel, så blir ju de som bor runt omkring drabbade. Vi ser att det bor syrianer runt omkring som har flytt från religiös förföljelse. Så det kanske inte är så trevligt för dem att ha en moské utanför exempel. Så du menar att bara man ser en moské så blir man påtvingad islam? Ja, det tycker jag faktiskt att man blir. För min egen del så kommer jag inte att säga nej till att man bygger en moské. Särskilt inte med de argument som Sverigedemokraterna använder. Men självklart ska det här prövas på samma sätt när det gäller eventuell störning, ljud och annat som vi prövar alla andra bygglov. Men det här handlar ju inte om det. Det handlar ju om, och det förstår man ju när man pratar med dem, det handlar om att man vill förvägra muslimer rätten att utöva sin religion i Norrköping. Jag tycker det är cyniskt. Först var de emot att de skulle få komma hit. Sen när de har kommit hit och levt och etablerat sig och funnit trygghet här och bidrar till vårt samhälle, då skulle man förvägra dem rätten att utöva sin religion. Vem tror att det skulle minska motsättningarna i vår stad? Självklart så skulle det öka spänningarna. It's such a shame.